Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är tisdag och det är update, som det brukar vara. Och denna gången, tror det eller ej, men vi har fått tillbaka jetpacken. Ni ska få se min första reaktion när jag hittar den. Den är helt sjuk, jag älskar jetpacken. Dra jättegärna tumme upp om ni gillar det jag gör. Subscriba och använd Creator-kod Kebab Itershopen om ni vill supporta mig helt gratis. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej! All right allihopa, då är jag inne i Fortnite. Klockan har precis blivit 3 som ni ser här. Turneringen började klockan 3 och det har gått, klockan är 2 minuter över 3. Och jag vet att det har kommit någon ny update nu vid 3-tiden. Men jag vet inte vad det är som har kommit. Så att vi ska in och kolla vad det är som har hänt helt enkelt. Men jag antar att ni som kollar nu på videon redan ser det i titeln, vad det är vi ska kolla på. Men just nu när jag spelar in så har jag faktiskt ingen aning vad det är som ska hända. Det brukar ju vara updates på tisdagar. Och kommer det inte direkt på tisdag så brukar det alltid komma klockan 3 på tisdagar. Någon sån här content update och någonting nytt kommer tillbaka. Så vi ska hoppa in och se vad det är som är. All right, inne. Nu ska vi kolla på mappen. Det här skinnet är ändå rätt coolt. Den här nya stylen, vita stylen. Doctor Strange-varianten ser riktigt cool ut. Okej. Vad har vi som är nytt här? Vad jag kan se är det ingenting nytt. Jo, där är någonting. What? Okej, vi ska se vad detta är. Jag har ju ingen aning vad som är nytt. Annars ser jag inget annat. By the way, vad tycker ni om sådana här updates-videos? Gillar ni det? Att jag på tisdagar går in och kollar vad det är som är nytt och checkar in läget och sånt. Ni brukar gilla det, typ när jag rapporterar om vad som händer i Fortnite-världen. Men vi ska hoppa ner här, det ser ut som... Ah, jag fattar! Okej, jag ser det nu. Ser ni vad det är för något? Blimpen som var här innan har förflyttat sig hitåt. Alltså luftballongen. Så jag antar att den... Ja, den har ju startat, det ser man ju. Och den är borta där, precis. Men undrar vad som har hänt med... Innan var det fight där med bossar och bottar. Så vi ska se... Vad det är som har hänt. Finns här ens någon loot kvar? Det är ju frågan. Här kommer nog inte vara någonting. Det här båda inte gått. New land. Vänta, där är en dynamo. Okej, så man kan landa här. Men det är ingen loot. Eller va? Här kan man gå in va? Wow. Are you kidding me? Wow. Herregud. Okej. Så detta är det som har hänt. Alltså den ser cool ut, denna platsen. Och en låda måste det ha varit här eftersom han här fick ett vapen. Men annars kan man nog inte göra någonting här. Wow. Okej. Men alltså det måste vara någonting mer som har kommit tillbaka känner jag. Än detta. Det kan inte bara vara att de har lagt till denna och sen ingenting annat. Men vad är det? Frågan är ju bara vad det är. Den är helt paj här. Här är inga lådor. Men vadå? Så de har bara lagt till den för att det ska vara snyggt eller coolt? Eller att det ska vara... Jag vet inte. Hör det till storyn liksom. Här blir lite grejer. Vi ska upp och kolla i Daily Bugle. Om det är något annat som har hänt där uppe. Det känns ju som att... Vi kan inte vänta en hel vecka och så händer det... Typ ingenting. Det måste ha hänt någonting mer. Det brukar vara så här. Man hittar inte det direkt. Och så springer man lite. Och sen hittar man det. Jag ger inte upp på detta. Det drar mig iväg en sån när vi är ändå igång. Så, vi drar upp till Daily Bugle. Alltså vad gör vi allihopa om detta är det enda som har hänt? Alltså en hel vecka har gått sen, jag tror det var... Var det inte Heavy Sniper som kom tillbaka förra veckan? Så vi har inte fått någonting nytt på en vecka. Och det enda som har hänt är att en blimp har rasat ner.
Jag tror ju knappt att det... Jag tror inte det bara kan vara det lilla som har hänt. Det måste vara någonting mer. Oj! Där har vi något nytt! Eller gammalt. Den är tillbaka, egg launchern. Det är för det påsk, såklart. Egg launchern är tillbaka. Det är ju ändå rätt kul. Vi ska se om den kastar ut ett ägg här då. Ja, och så studsar den och sen sprängs den. Den här är OP. Den här är riktigt OP. Är det någon som spelade... Var det någon som spelade senast när jag var inne? Jag vet inte. Alltså, alla ni som kollat mig, jag vet inte hur många av er som kollar som är nya på kanalen. Eller om det är OGs som kollar. Vet folk som kollar på min kanal fortfarande om att Twitch Erik har griefat min skin contest och till exempel och allt det där? Eller kan ni skriva, alla ni som kollar, när ni började kolla på mig? Så vet jag. Men det är kanske sådana som kommer in för första gången idag och har inte en aning om vad jag har gjort innan. Men vi ska se här uppe nu. Ägglarschen är ju riktigt uppe, by the way. Den spränger ju allting. Jag hoppas att jag kommer komma in i fight så jag kan visa hur uppe den är. Men jag hade ju velat att det är någonting mer än detta. För ägglarschen är inte så där superduper hypad. Eller hur? Här har vi en. Ägg har kommit med. Ser ni? Ägg på marken. Vi testar den. Jag sitter inte rätt med min stol, känner jag. Kolla nu här. Alltså, vad är detta för ägg på marken här då? Va? Han flyger! Vänta. Han flyger. Och flyger han med? Jag har ingen mat. Noll mat. Jag har noll mat. Noll mat sa jag. Nej, han kan flyga. Han flyger. Okej, vi har problem här nu. Jag vet inte varför han flyger. Eller flög han? Han kanske inte ens flög. Han kanske inte ens flög. Eller kom han upp på ett väldigt konstigt sätt. Rätt som det var, så var han bredvid mig. Okej, nu ska vi se här hur jag löser detta då. Ser han där bredvid mig? Oh my god. Ser ni vad det är? Det är en jetpack! Det är en jetpack! Jag ska ner och kolla. Jag ska ner och kolla. Ta reda på var den jetpacken droppas. Åh, vad sjukt. Vad sjukt. All right, vi kör här igen. Game nummer 2. Ska försöka hitta var man hittar jetpacksen. Så jag kommer landa, döda lite. Och sen får vi se var skåpet tar oss. Skåpet tar oss. Det här var inte den bästa landningen, känner jag nu. Okej. Var är de jäklarna då? Var är jetpacksen? Var är jet... Där är den! What? Där har vi! Jetpacks tillbaks! Wow! Tänk en jetpack och en egg launcher nu. Oh my god. Ah, det är såna utsatta här överallt. Okej. Okay. Så man... Okej, okay, nu vet jag inte detta. Men så man kan inte få jetpacks och lådor då. Utan man måste hela tiden gå hit för att ta dem. Frågan är om det är random. Tänk jetpack och de här bollarna sen då. De... Jetpacka upp och bara skjuta ut dem mot stormen. Oh. Har vi problem här. Okej, okay, vi ska se här. Jag undrar om folk vet att de här finns. Jag menar, om alla hade vetat att de här jetpacksen fanns på blimp,
så hade ju alla landat här. Men nu landade ingen här, så att jag ska ner och surprisa folk. För att jag tror ingen vet om att de här är tillbaka. Och sen är ju frågan, är detta allt som är nytt? Där, jag har en, han stod och... Han visste att det fanns. Grejen var så här, jag såg honom när jag sprang ner, men... Eftersom han inte sköt så ville jag typ så här... Låtsas att han inte såg, att jag inte såg han. För annars hade han skjutit mig direkt. Kolla här, så man kan flyga denna hur som helst. Var det någon av er som spelade när detta fanns? Alltså när jetpacks fanns senast? Jag tror inte man kan flyga länge som helst, utan det kommer bli overheated. Kolla nu. Ja, det är det overheated. Och vad händer när den överhittas? Vi ska kolla. Jag testar det så att det inte händer er. Okej, då bara flyger man ner. Så ni får ju ta det lugnt med jetpacks sen, okej? Är det random spawn på dem också? Eller är det typ så här 4 per varje blimp till exempel? Vi tar den för den är ny. Okej! Nu ska vi se här. Ja, det här är inte bra. Alltså jag flyger upp till han. Det där var så konstigt. Jag har inte flygit på år då. Då kan jag bara hoppa ner här så. Wee! Oh my god, vad nice med jetpacks. Kommer ni mina jetpack nu? Alltså känns det typ så här viktigt att ha med sig? Alltså nu. Innan, jag har ju alltid tagit upp bollarna. För jag tycker de är jättebra att ha. Att kunna ta sig iväg. Och skjuta ut folk ur stormen till exempel och sånt. Men! Nu när jetpacksen finns så kanske det är... Det nya itemet som man borde typ prioritera. Eller? Jag vet inte. Ah, nu har vi detta som jag ville testa här. Kolla nu. Nu ska ni få se något sjukt. Så vi tar denna. Och sen är ju då tanken här att jag ska flyga. Okej, vi kanske ska ta ett medkit först. Ah, de vill jag testa och se vad detta är för något. Är detta heals? Det är hela shield. All right. Fanns de förra året? Det kanske de fanns. Men jag har tänkt... Oj. Jag glömmer alltid bort vad det var som har funnits. Kolla nu här. Nej, det var det som skulle vara min OP-grej. Okej, med sniper istället då. Oj, vad hände? Jag är död. Ja, men alltså, jag hinner ju knappt köra ju. Jag har ju inte spelat på hela dagen. Oh my god. Vi ska in och kolla igen. Okej, vi kör igen. Jag vill testa jetpacksen på riktigt den här gången, okej? På riktigt vill jag testa den. Ja, vi har en kill. Nice. Okej. Mot jetpacksen. Vad kan man göra för kul med jetpacks? Skybase med jetpacks kanske? Eller? Har ni några idéer? Listan kan ju göras lång, men Skybase... Känns ju som en sån där klassiker som jag brukar göra. Men alltså, chilla. Okej, vi drar. Vi drar, vi drar, vi drar. Skybase med jetpacks är väl det jag tänker på man kan göra. Som ändå är nice. Jag ska upp där igen och hämta min lilla jetpack. Okej, vi ska testa nu denna då. Kolla denna. Men den är svår att träffa med. Jag vill ha min jetpack. Känns som alla skjuter på mig. Mer eller mindre. Mer eller mindre hela servern skjuter. Nu är det någon här. Oh my god. Jag hinner ju knappt göra något. Kolla nu. Oj. Det är bara petrolsvetsinne nu. Jag hinner inte ens ta min jetpack. Okej. Okay. Jag har precis vaknat. Okej, okay, här har vi en. Alltså vad är det för svets? Jag vill bara chilla och visa jetpacks. Kolla. Ja, men alltså.
Jag ska visa jetpacks. Du är ett hopp i brush. Ja, ja. Här har vi han. Och jag har min jetpack. Jag kan inte bli bättre. Whee! Alltså jetpacks, det är lite så här, lite roligt troll-item typ. Tänk er själva en jetpack med den här launchern. Kolla här till exempel. Här, kolla han. Ser ni hur kul det är detta itemet? Kolla. Han har ingen aning. Det är knappt så jag har någon. Alltså min frilla klipptes där. Han där måste ju dö med min lilla jetpack. Kolla nu här. Dö! Die! Och där kommer jag ner och så dör han. Så ja, tack. Tack så mycket! Okej, jag har inga mats men jag bryr mig inte. Nu kör vi panda upp i blimpen. Mot oändligheten och vidare. Kolla vad kul vi har med jetpacks. Ni ser ju. Här är med massa jet. Oj, vad hände? Oj, han är ju för fan här. Kolla, det var jetpack play. Jag fattade ingenting och sen var han framför mig. Nej, vi fortsätter. Jag struntar i farma mats. Jag ska bara ut och döda folk med min jetpack. Det är det enda målet jag har just nu. Här till exempel. Om jag bara kan landa så ska ni se på jetpack egg launcher combination power. Är ni med? Kolla nu. Nu kör vi. Kolla. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Och så kommer jag. What? Vad är det för ägg? Vad säger ni om den kom under allihopa? Ha? Den blev ändå ganska fet. Vad ska jag kalla den för? Den har nu inte ens ett officiellt namn. För jag kom på den här nu. Kebbe-kombo. Nej, jag vet inte. Nu kör vi! Attack! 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 Så ja. Kebbe-kombo. Kan ta ut stridsvagn också. Är ni asgrym? Okej, vi ska ta han där. Nej. Okej, om jag flyger upp till land då. Är det långsökt? Oh, bränslet är nästan slut. Okej, han dör inte. Hur? Där dog han. Tack så mycket. Alltså den är OP, den där kombon. Hela jetpacken är OP. Här uppe tror jag vi har någon. Alltså kolla, ni ser ju. Ah, är han död? Oh my god. The jetpack is real. Där är en till. Oj, nu håller han på. Vänta. Kom nu här, vi ska bara upp och spraya nu. Da-da-da-da! Oj. Det där var inte bra. Jag är inte över än, okej? Ja, han har blivit så ägd. Jag har inga skott i någonting. Ja, nu är det många här som håller på med mig. Här har vi en. Jetpack power. Och han missade jag. Han är död. Jetpack. Da-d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 a
Jetpack. Åh. Achilles häl. Ja, där var han, Achilles. Oh, nej, jag är död. Ah, jetpack, där har vi det. Oj, jetpacken är uppe. Ser ni detta på YouTube, dra jättegärna tumme upp för att visa ert support för att jetpacken är tillbaka. Subscriba, använd Critical Kebab, så ses vi i nästa video. Ha det fett, vi ses. Hej.